på vårdcentralen. På vårdcentralen. På vårdcentralen. أب ما أكلت عنها. Tesfaye har varit förkyld i en vecka. Tesfaye har varit förkyld i en vecka. Tesfaye har varit förkyld i en vecka. Tesfaye hade سمون زأكلت على حميمو ألو. Han arbetar på dagen men på kvällen är han mycket trött. Han arbetar på dagen men på kvällen är han mycket trött. Han arbetar på dagen men på kvällen är han mycket trött. معلتوي يسرح يو مشتقن بتعمي يدكم. Han hostar på natten och kan inte sova. Han hostar på natten och kan inte sova. Han hostar på natten och kan inte sova. بليتي يسعلن كدك اسون اي كئلن. Tesfaye ringer och beställer tid på vårdcentralen. Tesfaye ringer och beställer tid på vårdcentralen. Tesfaye ringer och beställer tid på vårdcentralen. Tesfaye ናብ ማእከል ጥዕና ብምድዋል ቆፀራ ግዜ ይሕዝ ኣሎ. Vårdcentralen, syster Karin. Vårdcentralen, syster Karin. Vårdcentralen, syster Karin. ማእከል ጥዕና, syster Karin. Hej, jag heter Tesfaye Berhe. Hej, jag heter Tesfaye Berhe. Hej, jag heter Tesfaye Berhe. Salam, Tesfaye Berhe يبهل. Kan jag få beställa tid hos en doktor? Kan jag få beställa tid hos en doktor? Kan jag få beställa tid hos en doktor? مس دكتور قطرا غزي كحز يخيل دو. Vad har du för personnummer? Vad har du för personnummer? Vad har du för personnummer? ملالي قطري منك كنديو. 72 08 03 86 97. 72 08 03 86 97. 72 08 03 86 97. 7 كلتن بعد شمونتي بعد سلسة 8 شدشن 9 شوعتن. Vad söker du för? Vad söker du för? Vad söker du för? ንምንታይ ኢኻ ቆፀራ ክትሕዝ ደሊኻ? Jag har hosta och väldigt ont i halsen. Jag har hosta och väldigt ont i halsen. Jag har hosta och väldigt ont i halsen. ጉንፋዕን ኣብ ጎረረይ እውን ብርቱዕ ኣንዛ ኣለኒ. Jag har feber också. Jag har feber också. Jag har feber också. ከምኡውን ረስኒ ኣለኒ.
Hur länge har du haft hosta? Hur länge har du haft hosta? Hur länge har du haft hosta? نكن إذا أكل جزء جوفعني ركا يصير كاتبو فيكور يصير كاتبو فيكور يصير كاتبو فيكور نأستات كل التسمون زاكل Hur länge har du haft feber? Hur länge har du haft feber? Hur länge har du haft feber? نكن إذا أكل جزيرة سنين يروكا I 2 veckor I 2 veckor I 2 veckor نكلت سمون زاكل Du får komma till doktor idag klockan 1:30. Går det bra? Du får komma till doktor idag klockan 1:30. Går det bra? Du får komma till doktor idag klockan 1:30. Går det bra? لومي ساعات حدا فرقان ناب دكتور كتمصئ تخيل إخا يتعمك ديو يو ديغو برو تاكسوميكي هيدو يو ديغور برو تاكسوميكي هيدو يو ديغو برو tack så mycket. Hejdå. ويتعمل يو يغني لي. Ciao. Tesfaye kommer till vårdcentralen klockan 1:30. Tesfaye kommer till vårdcentralen klockan 1:30. Tesfaye kommer till vårdcentralen klockan 1:30. تسفاي ساعات حدا فرقنا ما كلت عنا متيو تسفاي طرف سياكان هنسيتر اوكفينتا ريفنت رومت تسفاي طرف سياكان هنسيتر اوكفينتا ريفنت رومت تسفاي طرف سياكان Han sitter och väntar i väntrummet. Tesfaye جاكيتو أوتيو كوف مبال أب متصبي كفلي يتصبالو دكتورن lyssnar på hjärtat. Doktorn lyssnar på hjärtat. Doktorn lyssnar på hjärtat. دكتور تركتال بيت سمع له دكتور lyssnar på lungorna دكتور lyssnar på lungorna دكتور lyssnar på lungorna دكتور استنفاس سامبو تسمع له دكتور tittar i halsen Doktorn tittar i halsen. Doktorn tittar i halsen. Doktor avgår يمرمروا له. Doktorn tittar i öronen. Doktorn tittar i öronen. Doktorn tittar i öronen. دكتور أب إذنو يمرمرو عنه دكتورن tar blodtrycket doktorn tar blodtrycket doktorn tar blodtrycket doktor تعطي دم تعكن الله
En sjuksköterska hjälper doktorn. En sjuksköterska hjälper doktorn. En sjuksköterska hjälper doktorn. حنتي نرس نحكيم تحجز. Doktorn skriver ut recept på medicin. Doktorn skriver ut recept på medicin. Doktorn skriver ut recept på medicin. Doktor ትእዛዝ መድኃኒት ይጽሕፍ. Vi går till apoteket och köper medicin. Vi går till apoteket och köper medicin. Vi går till apoteket och köper medicin. ናብ ፋርማሲ ብምኻድ መድኃኒት ንዕድግ